Ja, segersviten på 4 matcher, den bröt senast mot Vänersborgs IF som på hemmaplan kunde vinna med 2-1. Och då passerar man Oddevall och gick upp i topp i tabellen. Vad säger du om den matchen, Rickard Nilsson? Det är en match som där allt spelas i Vänersborgs händer. Himlen öppnar sig, det går inte att spela fotboll. Tycker inte att på något sätt kanske att de är så himla mycket bättre än oss, men de får med sig 3 poäng. Det är inte mycket mer att säga om det. Nej. Har ni under veckan kommit över förlusten? Absolut, det var färdigt i tisdags det. Ja. I bakgrunden så ser vi laget träna här de sista minuterna på träningen inför matchen mot Sävedalen. Hur har träningarna varit under veckan? Fokuserade. Sett bra ut tycker jag. Vi har de flesta tillgängliga. Jonathan är avstängd såklart, det är väl ingen hemlighet. Men övrigt så ser det okej ut. Det ser jämnt ut i toppen och varje poäng är därför extra viktig. Så hur många ytterligare poäng tror du Oddevall kan tappa och ändå vara med och slåss om de 2 högsta positionerna? Nej, så nu fick vi ju en plump mot Vänersborg och det är ju inte bra. Jag tror inte att vi har råd med för många plumpar. Det vågar jag nog inte säga. Du hade tippat Sävedalen som en av segeraspiranterna, men de har fått en trög inledning och har bara 5 poäng på de 5 första matcherna här. Vad har du för kommentar till det? Sävedalen tycker jag är ett skickligt lag och vi har spelat mot dem nu ett par år och de spelar sin fotboll vilket de har fått chans att utveckla. Jag tycker att de är ett starkt lag. Sen har de haft en hel del spelare borta som är viktiga spelare för dem, men det verkar som de är tillbaka här på imorgon. Och det blir en tuff nöt att knäcka alltså. Du och Robin, ni studerar ju alltid noggrant alla motståndare. Vad kan vi vänta oss för match mot Sävedalen egentligen? De får ju egentligen inte tappa en enda poäng på de återstående matcherna om de ska vara med där uppe. Nej, så är det säkert. Jag tittar inte så mycket på vad de behöver göra och inte göra. Men jag tror väl matchbilden kommer vara att det är två lag som vill spela fotboll. Och det kan säkerligen bli en underhållande match att titta på. Det tror jag. Kan man också tänka sig att det är ett revanschsuget då? Då borde vi få se. 100%. Okej, då avslutar jag som sig bör med lycka till. Tack så mycket.